100 meter kvar till start. Galopp innan starten var det för ett Cherry Muse. Galoppen för två Silver De Poggio, tre Unique Chic som dock har ställts igen. Snabbast till ledningen nummer 7 Lönsults Tuva. Som två hittar vi 6 Prins Töll. Som tredje häst, tredje invändigt 5 Lina Eagle. Som fjärde häst på innerspår nummer 10 Mixed Southwind. Då är galopp för nummer 5 Lina Eagle ner som tredje häst på innerspåret och nummer 8 Trippet från Aseda. Som första häst i andra spåret nummer 3 Unique Chic. Fjärde invändigt 5 Lina Eagle. Femte invändigt 10 Mixed Southwind. Då är det återigen galopp för nummer 3 Unique Chic. Första stämna spår och istället hittar vi nummer 9 Avena Rocksteady. Vi kommer upp till 500 meter på 1.16,6. 7. Lönshults Tuva leder för 6 Prins Töll. Som tredje på innerspår nummer 8 Tribute from Aseda. Diskvalificerad nummer 3 Unique Chic Bo Thomasson. Fjärde invändigt för nummer 5 Lina Eagle. 15.10 Mixed Southwind. Andra utvändigt just nu för nummer 2 Silver De Poggio. När vi öppnar första varvet på 1.20,5 och 7 Lönsults Tuva ger sig ut på slutvarvet i en klar ledning. Ut som första häst i andra spår då nummer 6 Prins Töll. Ryggpolerande för nummer 8 Tribut från Aseda. Andra utvändigt 9 Avena Rocksteady. Tredje utvändigt 2 Silver De Poggio. Tredje invändigt 5 Lina Eagle. Något bättre fart på tillställningen med 700 meter kvar till mål. 7. Lönshults Tuva sträcker ut på bort och långsidan. Försöker skaka av sig nummer 6 Prins Töll som finns som tvåa. På gång via tredje spår och nummer 2 Silver De Poggio. Första 1500 meterna är 19,2. 450 meter kvar till mål i lopp nummer 1. 7. Lönshults Tuva leder. På utsidan 6 Prins Töll. Framme som 3 nummer 5 Lina Eagle. Via tre spår försöker bland annat 2 Silver De Poggio. Men Hans Krevas försöker rycka allt som går. När han svänger in på upploppet med 7 Lönsults Tuva som har någon längst ledning ner till nummer 6 Prins Töll. 150 meter kvar till mål och det ser ut att bli en seger till Kalmar. Till Hans Krevas till nummer 7 Lönsults Tuva som vid sin 8:e start tar karriärens första seger. Hans Krevas Lönsults Tuva. Ja, det blev nummer 7 Lönsults Tuva och Hans Krebas alltså som ledde från start till målpang till ledningen och sen lämnade han ingen in på livet. Hästen vinner väldigt enkelt nummer 7 Lönsults Tuva. 2 i mål nummer 6 Prins Töll och vi återkommer alldeles strax med ett definitivt resultat och vill påminna om då att det inte är uppdaterat själva riktiga omsättningen ännu så vi återkommer alldeles strax med det såklart. Så fort vi får det så kommer det också synas överallt, både på ATG.se och i mobilappar och så vidare. Lopp 1 i alla fall till nummer 7, Lönsults Tuva, Hans Krebas. Resultat lopp nummer 1. Här vann nummer 7, Lönsults Tuva och Hans Krebas. 2 i mål nummer 6, Prins Töll, Henrik B. Kristiansen. 3 i mål nummer 5, Lina Eagle, Anders Kristiansson. 7, 6, 5. Lönsults Tuva är uppfödd av Mats Eliasson i Moheda, äger ju Lönsults stall och Handels HB i Moheda. Hans Krebas, Kalmartravet, tränar och kör Lönsults Tuva ner till vinnarcirkeln för en intervju. Ja, dagens första lopp vinns av Hans Krebas och Lönsults Tuva. De tar den långa vägen från Kalmar hit idag. Stort grattis Hans. Tack så mycket. När åkte du hemifrån? Halv 5 åkte jag. Jag fordrade vid 4:30 så det var tid men det var det jättevärt. Ja, du har redan fått uthällning för att ha kommit hit så långt i alla fall. Ja, det är det. Hon är väldigt svår i voltstart. Så hon är väldigt autostartberoende så det blev en perfekt lopp. Så jag fick lätt ledning. Jag hade först gewoon rukhuven men den skakade hon av efter mål. Jag behövde inte rycka den innan mål men hon var jättefin. Vinner du någon av de andra loppen också? Ah, kanske dan met twee hyggelijke ganzen zo. Hij was vriend. Hier is braaf nu, zo. Wat vriend. Hoe gaat het? Dank je wel.